Här står vi i kyrkoparken, bredvid en av de 31 byggnader som kommer att flyttas. Nämligen rundradiostationen, som är min favoritbyggnad utav de som kommer att flyttas. Den ser kanske lite bedagad ut och är något av en doldis. Men det är en väldigt vacker liten 20-talsbyggnad som är kamouflerad till trädgårdspaviljong. Och som kommer att få en jättefin plats i en av parkerna i Nya Centrum. Och trots att det är 31 byggnader som ska flyttas så kommer ju inte alla flyttas i år. Utan i år kommer bara Gula Raden och Gustav Wickmans 16-mannabostäder att flyttas. Sen kommer byggnaderna att flyttas etappvis varefter de påverkas ända fram till 2026.